Nej, jag spelar inte in. Jag tror vi är i Östersund. Och detta var på den gamla dåliga tiden när när bandet var, man kan säga, genuint oorganiserade hela tiden. Vi åker en sån hyrd buss som vi ska fråga två kvinnor som står vid en gata in i centrala Östersund om vägen. Så bilen kör upp och stannar framför de här två kvinnorna som liksom, bilen kommer så nära så att de väntar på att någon ska veva ner utan att fråga någonting. Men båda de här två killarna är ju extremt nervösa då. Ingen nämnde och ingen glömde vem det var. Men sen så började det liksom en liten sån lätt ordväxling. Så, ja men öppna du liksom. Nej men öppna, veva du ner och fråga. Nej men vi kom ju överens om att det var du som skulle göra. Nej men det var det ingen som sagt. Det var ju du som veva ner nu. Och så blir det sån allmänt skrik i mig. Så veva ner för fan din jävla idiot. Så typ det enda de här tjejerna där utanför. De hör liksom skrik inifrån bilen där någon ropar veva ner. Sen kan man säga att det har blivit lite bättre sen dess. Det var innan vi träffade Lane, vår chef.